Reading to Learn kräver mycket förberedelser innan lektionen i klassrummet. I klassrummet så jag vara färdig och beredd. Man brukar säga att Reading to Learn är väl förberedd interaktion med eleverna. Och jag har faktiskt nu skrivit och förberett ett litet manus till mig själv. Jag kommer inte att titta och följa manuset exakt när jag tecknar, men jag har ju ändå tänkt igenom lektionen och vad jag vill göra under den. Jag tittar i läroboken och väljer en text. Och jag måste också titta på vilken typ av text det är. Och då använder jag Reading to Learns det här schemat. Och jag ser att det är en argumenterande text, så då tittar jag på hur Reading to Learns struktur ser ut för en sådan text. Det är sånt som jag själv måste vara tydlig med till eleverna. Sen funderar jag på vad det är jag vill ta upp i varje stycke och varför. Jag har ju ett mål med lektionen och i det här fallet så är det att eleverna själva ska skriva en argumenterande text eller en diskussion. Och vilken kunskap behöver de för att kunna göra det? Jo, de måste känna till strukturen, hur man börjar, sen och fortsätter och varje stycke och hur man avslutar texten. Sånt måste de veta. De måste också ha fraser, nyckelfraser som kan vara bra att använda till de här två typerna av texter. Så nu ska jag fortsätta här med mina förberedelser. I den här filmen ser vi Åsa Helmersson undervisa i engelska i klass 10. Klassen håller på att läsa om olika personers åsikter om brott och straff. Först läser klassen argumenterande texter samtidigt som de identifierar och markerar argumenterande nyckelformuleringar. Och det gör de med hjälp av Åsas vägledning. Men innan hon går in till klassen så förbereder hon sig noggrant genom att tänka igenom till exempel vilket syfte texten har, hur texten är strukturerad, vilka argumenterande formuleringar de ska uppmärksamma och markera, hur hon bäst kan uttrycka detta på teckenspråk och vilka svenska ord och begrepp som behöver bokstaveras på teckenspråk. När de läst färdigt så skriver de upp det de markerat på tavlan och i sina datorer. För att sedan i nästa steg använda de här nyckelfraserna som stöd för den nya texten som de ska skriva. Åsa vägleder nu eleverna till att använda de nyckelfraser de skrivit på tavlan tidigare och hon hjälper också eleverna att använda lämpliga konnektorer i texten. Arbetsområdet avslutas med att eleverna självständigt skriver egna argumenterande eller diskuterande texter utifrån olika moraliska dilemman. Vad som är rätt och vad som är fel och kampen däremellan. Nu ska vi se vad som händer i Åsas klassrum. Nu ska vi titta på en lektion i engelska med klass 10. Vi ska jobba med en text som väcker känslor och engagerar. Vi ska jobba med en argumenterande text. Vi har jobbat med en annan text förut av en skribent som argumenterade för hårdare och längre fängelsestraff. Nu ska vi jobba med en annan text där skribenten tycker tvärtom. Den här texten handlar om hur samhället tar hand om och behandlar kriminella. Egentligen är det två texter. Eleverna har förut läst en annan text. En argumenterande text och hans åsikt är att fängelsestraffen bör bli strängare och längre. Längre fängelsestraff, det ska kännas ordentligt. Det är hans åsikt. Idag ska vi läsa en annan text skriven av en annan person som menar att det tvärtom är bättre att ge vård. Att samhället ska ta hand om och hjälpa de här personerna och rehabilitera dem.
Det ska vi läsa idag. Jag vill bara först att vi återigen tittar på strukturen och påminner oss om det här. Alltså vi ska alltid börja med att tala om åsikten, tesen, direkt. Det spelar ingen roll om det är en text vi ska skriva eller vi ska argumentera muntligt. Vi ska alltid först tala om vad vi tycker, på en gång. Därefter kommer argumenten som ger olika perspektiv på själva åsikten. Argument i stycke för stycke. Och det sista stycket, avslutningen, det ska vara en upprepning av åsikten vi sa från början. Ni kommer att känna igen den här strukturen nu när ni läser texten. Nu börjar arbetet med att ta sig in i texten. Och då, en text kan ju vara extremt luddig och platt, bara fylld med massa ord så att säga. Oavsett om det är första språksanvändare eller andra språksanvändare, om man är döv eller hörande, vuxen eller barn. Det finns alltid texter som är svåra att ta till sig. Det är inget konstigt med det. Och min uppgift som lärare är då att leda och stötta eleverna så att de kan ta sig in i texten. Och hur gör jag det då? Jo, då använder jag Reading to Learns speciella strategi med speciella frågor. Jag har aldrig kontrollfrågor som vad betyder det här? Det gör jag aldrig. Utan istället så öppnar jag upp så att säga ordet eller frasen. Det kan till exempel vara, vem är det som gör någonting? Kan ni se vem det är som gör något? Kan ni se vad hon gör? Och så finns det de här strategiska frågorna. Vem, vad gör, vad händer, hur, när, varför. Och på så sätt tar vi oss igenom texten. I det här stycket så upprepas argumentet en gång till att det inte är en bra idé med strängare fängelsestraff. Det står i sista meningen att strängare fängelsestraff inte är lösningen. Just det, sist här i meningen. Ni håller med. Förra gången så diskuterade vi hur vi skulle teckna ordet lösning. Det är ju, alltså båda tecken uttrycker ju ordet på olika sätt. Så båda tecknen funkar. Då markerar vi här. Den här gruppen som vi jobbar med nu har kommit långt i sin utveckling. Så i ett stycke kanske jag ser att vi får 2 exempel på vad skribenten tycker ska göras. Kan ni se båda exemplen i det här stycket? Så jag vägleder eleverna till att själva läsa texten och förstå. Man kan säga att Reading to Learn är en bro mellan texten och mig som tecknar. Eleverna tvingas att titta på mig när jag tecknar och jag frågar om de kan se någonting. Så de måste själva läsa och leta i texten för att identifiera ord. Det är det som menas med att det är en bro från det jag säger till texten. Det är ett sätt att öppna texten så att de kan ta sig in i den och nästan dyka in i den. Det är så vi jobbar nu. Jag vill gå tillbaka till första stycket. Hon börjar med att tala om att hon är, och då kommer ni ihåg att vi pratade om det här. Att det är något som har hänt för länge sedan. Men i hennes första mening, det placerar oss i nutiden. Hon börjar med att beskriva en specifik tid. Ser ni de allra första orden här som talar om en tid? Under de senaste åren. Ja, precis. Så hon är modern. Hon pratar inte om 1900-talet eller 1800-talet utan hon pratar om de senaste åren. Hon fokuserar på nutiden. Jag är modern, säger hon. Det markerar vi.
I samma mening, om igen, så menar hon att jag är inte ensam om det här. Jag är modern, jag är uppdaterad och det är inte bara jag som tycker så här. Hon menar att det är många med henne som funderar på hur vi ska lösa det här problemet. Kan ni se orden som talar om för oss att hon inte är ensam? Frågan om strängare straff har diskuterats i tidningar och tv. Ja, just det. Det är inte bara hon själv som har hittat på det här, utan det har diskuterats i nyheter, i tidningar och tv. Det markerar vi. I nästa mening riktar hon in sig på en speciell grupp människor. Politiker, precis. Politiker, de som bestämmer hur vi ska leva i samhället. Hon riktar in sig specifikt på dem. Vi markerar det. Inte alla politiker, men många politiker. Och vad gör politikerna? Det är nästa del i meningen. Vem? Det var många politiker. Och vad gör de? Jo, seem to think. Just det, seems. Nej, seem menar jag. Ändelsen s lägger man till i singular. Men många, då är det seem. Det verkar som att de tycker. Bra. Och vad tycker de då? De tycker att längre fängelsestraff löser samhällsproblemen snabbare. Och vilka ord talar om för dig att det är en snabb lösning? En snabb, quick. Just det, här. En quick fix. Det betyder att något som en snabb lösning, så är det klart. Det sparar vi. Så en snabb lösning på vad då? Samhällets problem. Just det, samhällets problem. Jättebra. Nu jobbar vi med att identifiera olika ord och fraser i texten. Och jag markerar på smartboarden och eleverna markerar också på sina papper. Så att det blir samma markeringar på smartboard som på elevernas papper. Det kallas för nyckelord eller nyckelfraser. Och vilka fraserna ska bli, det har jag bestämt i förväg. Jag har planerat allt innan. Då har jag valt ut vad vi ska markera. Och vad väljer jag då? Jo, det beror på mitt syfte. På vad jag vill att de ska lära sig just nu. Och den här lektionen vill jag att vi ska hitta fraser som de själva kan använda till sin argumentation eller diskussion. Så på slutet så ska vi skriva, och vi ska även skriva en gemensam text. Och då använder vi de nyckelfraserna som stöd. Bra, nu har vi samlat nyckelfraser. Nu ska vi skriva av de här nyckelfraserna till en egen lista. Och sen så ska vi skriva en gemensam text där vi använder nyckelfraserna som stöd. Okej, då kan ni öppna ett nytt tomt Word-dokument. Nu vill jag att ni ska skriva av nyckelfraserna som vi har markerat med gult. Nästa moment är att skriva en gemensam text. I den här texten så tänker jag att vi inte ska argumentera, utan istället så ska vi diskutera. I den texten vi ska skriva, och då i en diskussion, vi har ju jobbat med 2 olika texter. Jag har valt att eleverna, eller vi tillsammans, ska skriva en diskussion. De har tidigare läst 2 argumenterande texter. En för längre straff och en för vård och behandling. Nu vill jag att vi ska använda det vi har lärt oss från de här 2 texterna och istället diskutera fördelar, nackdelar med de 2 texterna och vad de själva tycker. Det är en diskussion.
Nu ska vi diskutera fördelar och nackdelar och vad vi själva tycker. Men vi ska inte argumentera. Argumentera är lite hårdare, det är mer bestämt, medan en diskussion är lite mjukare. Vi ska börja med en fråga. Sen går vi in på olika perspektiv, sätt att se på den här frågan och diskuterar fördelar och nackdelar. Och på slutet så kommer en slutsats. Slutsats, det är alltså, det står här att den är balanserad och det betyder att man tar olika sidor att se på frågan. Man kan säga att jag tycker så här, men det kan också så här och så vidare. Okej, då ska vi använda våra nyckelfraser som stöd. Och vi har ju också själva skrivit upp det här. Vi har jobbat förut med det här, 2 texter från vilka vi då har skrivit upp fördelar och nackdelar här. Och det här är vårt stöd, dels för att minnas men också för att se hur vissa fraser kan se ut. Eleverna har tidigare tittat på de båda texterna och så har vi tillsammans plockat ut fördelar och nackdelar utifrån vad man själv tycker, vad eleverna tycker. Ska det vara långa fängelsestraff eller ska man satsa på behandling? Eller ska det vara en kombination? Det har vi diskuterat och utifrån det har vi sammanställt en lista innan den här lektionen som handlar om gemensam skrivning. Sen är de själva aktiva, skriver och diskuterar och hela tiden så ser de sin egen text växa fram på tavlan. Under tiden så diskuterar de med varandra, hjälper varandra och självklart så finns ju jag med som stöd. Delvis för att vägleda kring innehållet men också för att stötta kring grammatik. För nu ska det bli rätt. Och jag ger också konnektorer, alltså ord som binder ihop texten. Så att det blir ett flyt i texten och att den hänger ihop i en röd tråd. Det här sättet att skapa en text tillsammans på är fantastiskt tycker jag. Den här listan ska vi också använda. Det här kallas för konnektorer. Och det handlar om hur texten binds ihop. Hur allting hänger ihop så att det blir ett bra flyt och inga meningar hack efter varandra utan att texten får ett flyt i sig och rullar på. Vi vill ha ett bra flyt i texten. Och då använder vi konnektorer som för det första, för det andra och andra sidan. Man måste tänka på att sammanfattningsvis sådana ord är bra att använda. När skrivuppgiften innebär att eleverna måste byta genre, som i det här fallet då eleverna läst argumentationer men ska skriva en diskussion istället, då behöver eleverna ofta extra mycket stöttning av läraren. Och vi kan se på filmen att eleverna är beroende av Åsas vägledning. Okej. Jag har skrivit här en inledande fråga. Så vår fråga är: How should society treat its criminals? Hur ska samhället behandla kriminella? Självklart börjar vi med fakta i första meningen. På så vis visar vi att vi vet vad vi pratar om. Vi har koll på fakta. Och fakta är att brottsligheten ökat. Vem känner för att vara först och prova? Jag vet inte, vad tycker du? Ja, tänk på att det handlar om många kriminella, inte bara en. Ja, fast jag tänkte på brottsstatistiken, rates. Okej, men då funderar jag på rates, S, visar att det är plural. Ska det vara was då? Nej, jag byter till were, för det är plural.
Kom ihåg att det här är första stycket, så vi måste ha med vår fråga. Vad är vår fråga egentligen? Vad ska vi göra? Vad vill vi diskutera? Vad vill vi diskutera? Straff. Men vad ska jag skriva då? Alltså ni får absolut ändra min rubrik. Det är bara ett förslag. Lyfta diskussionen som finns om strängare straff är om det är en bra lösning kanske. Jag vill, alltså vi ska inte, alltså det här är vår text, men vi skriver i jag-form. Vi ska öva på det. Så det är vår fråga, det är din och vår fråga, det är inte samhällets fråga just nu. Utan det är ni som ska diskutera en fråga, och frågan som ställs är jag undrar eller jag funderar på hur ska man ha strängare straff eller inte. Så om du ändrar så att frågan blir i jag-form, att det it. Perfekt. Bra. Nu blir det ett nytt stycke. Okej, kan hårdare straff lösa problemen eller ska vi göra på ett annat sätt? Vi pratar om kostnader. Om vi tittar här på vår lista igen. Kanske om vi börjar med fördelarna med straff. Att vi tar ena sidan först och så tycker vi att straffen idag är för mjuka. Och sen går vi över till den andra sidan. Det kanske är bäst att börja med nackdelarna. Okej, om du vill göra tvärtom, det kan vi göra. Ni menar fördelarna med långa straff? Ja, det blir jättebra. Och då kan vi börja med det här ordet till exempel. För det första så finns det fördelar med långa straff till exempel. Och så berättar vi om dem. Prova! Har suttit i fängelse i flera år. Ja, eller sitter i fängelse. Sen tänker jag på att man på engelska istället säger sitting. Penalty betyder straff. Fängelse. Ja, nu har vi gjort en hel del. Vi har förberett för läsning, vi har läst texten tillsammans, vi har tagit oss in i den stycke för stycke, vi har markerat nyckelfraser, vi har sammanställt dem i en lista, vi har tittat på och jämfört två olika texter, vi har samlat tankar och argument och vi har skrivit en gemensam text, en diskussion. Den sista uppgiften är nu att eleverna ska skriva en egen text. Och då får de välja om de vill skriva en argumentation eller en diskussion. Och det är viktigt nu att de följer den här respektive textstruktur. Uppgiften kan variera såklart, men jag har valt 4 olika moraliska dilemman. Och det är riktigt svåra frågor. Men jag vill att eleverna ska utmanas lite och få något att klura på och fundera över. Så jag delar ut dem på ett papper och så får de välja bland de här 4. Och så skriver de en egen text, en egen argumentation eller en diskussion. Ni får 4 alternativ. Läs igenom dem och så väljer ni en. Ni ska också välja om ni vill göra en mer hård och bestämd argumentation. Jag tycker absolut så här därför att.
Och så följer ni strukturen för en argumentation som ser ut så här. Eller om ni vill göra en diskussion som ser ut så här. De här två använder vi inte. Och då diskuterar ni fördelar och nackdelar om man gör så eller så. En diskussion är lite mjukare. Okej. Självklart ska ni också använda de här konnektorerna. Orden som står här. Ord som binder ihop texten så att den hänger ihop och får ett bra flyt. Okej, då tittar vi här. Kom nu ihåg att inte fastna på stavning och grammatik och så, utan först så bara skriver ni. Skriv av er, det gör ingenting om det är fel. Bara skriv. Sen när ni är färdiga går ni tillbaka och så läser ni igenom det ni har skrivit och så känner ni er riktigt stolta och nöjda. Och för tredje steget, då går ni tillbaka och nu granskar ni texten som en professor och korrigerar de fel ni upptäcker. För om ni gör det från början så är det lätt att ni blir låsta. Det har ingen betydelse om det blir lite fel i början. Det viktiga är att ni skriver. Varsågoda att diskutera eller argumentera kring era dilemman. Varsågoda. Det är klart att jag håller med. Det skulle ju kännas bättre att döda någon som jag inte känner. Fast det står inget om du känner den. Utan alla är okända för dig. Eller vill du ändra till att det är någon som du känner? Hur kommer du att skriva? Ja, jag tänkte börja med att berätta om vad situationen handlar om. Och sen berätta om det moraliska dilemmat liksom.